Välkommen till Lexikon. En podcast där vi varje vecka läser in en artikel från Wikipedia. Detta är avsnitt 2 om Andrées polarexpedition. Andres polarexpedition var ett försök lett av ingenjören Salomon August André att 1897 resa över Arktis med vätgasballongen Örnen. André och de övriga deltagarna Knut Frankel och Nils Strindberg omkom under expeditionen och deras kvarlevor hittades först 1930 på Vitön. Sveriges första luftballongfarare S.A. André lade fram planerna på en resa med vätgasballong från Svalbard till antingen Ryssland eller Kanada. Med lite tur skulle färden gå direkt över Nordpolen. Planerna mottogs med patriotisk entusiasm i Sverige, som inte hade haft någon vidare framgång i den prestigefyllda jakten på Nordpolen. André ignorerade många tecken på att hans plan var mycket farlig. En nödvändighet för att resan skulle lyckas var möjligheten att styra ballongen. André hade själv utvecklat en metod med släpliner för att styra ballongen, och han beslöt att expeditionens ballong skulle styras med sådana, trots att det fanns många bevis för att tekniken inte var särskilt effektiv. Ännu värre var att ballongen Örnen, som skulle ta expeditionen över polartrakterna, levererades till Svalbard direkt från tillverkaren i Paris utan att ha testats. När mätningar visade att den läckte mer gas än förväntat vägrade expeditionsledaren att inse de fulla konsekvenserna av detta. De flesta moderna bedömare av expeditionen ser Andreas överoptimism tilltro till teknikens möjligheter och bristande respekt för naturens makter som de viktigaste orsakerna till expeditionens öde och Andres och medresenärernas död. Sedan André, Strindberg och Frankel lyft med sin ballong från Svalbard i juli 1897 förlorade ballongen snabbt allt för mycket vätgas och strandade på packisen efter bara två dagar. Resenärerna skadades inte i nedslaget men hade framför sig en svår färd tillbaka till fots över isen. Deras utrustning och klädsel var otillräcklig och inte alls lämpad för en sådan färd. Det var överhuvudtaget dåligt förberedda och terrängen var chockerande svår att ta sig fram i. De nådde aldrig fram till bebodda trakter. När den arktiska vintern kom i oktober slog gruppen läger på Vitön på Svalbard där de dog. I 33 år var expeditionens öde en av Arktis olösta gåtor, tills lägret upptäcktes av en slump år 1930. Upptäckten skapade stor sensation i Sverige, där de döda männen hade betraktats som försvunna hjältar. Eftervärlden har omvärderat Andres motiv för färden, liksom polartrakternas roll som en skådeplats för bevisande av maskulinitet och patriotism. Ett tidigt exempel på detta är Ingenjör Andres luftfärd, Per-Olof Sundmans roman om expeditionen från 1967, som porträtterar Andres som en svag och cynisk man i händerna på sina sponsorer och på media. En liknande bild av André framgår redan av Frans G. i om denna expedition. Moderna skribenters bedömning av hur André offrade inte bara sitt eget utan också sina två unga medresenärers liv varierar i hårdhet, beroende på om skribenten ser honom som medskyldig till tidens nationalistiska yra eller som ett offer för den. Planering 1800-talets andra hälft har ofta kallats det heroiska polarupptäckarnas tid. De ogästvänliga och farliga trakterna kring nord och sydpolen framstod som utmaningar för manligt mod och tekniska landvinningar. Andreas planer för sin ballongfärd passar väl in i tidens mönster. Han tänkte att den skulle börja på Svalbard, gå över Norra ishavet till Beringsund- för att landa i antingen Alaska, Kanada eller Ryssland sedan resenärerna passerat nära eller rakt över Nordpolen. André var ingenjör på Kungliga Patentbyrån i Stockholm och var mycket fascinerad av luftballonger. År 1893 köpte han sin egen luftballong, Svea. Med den gjorde han nio resor med utgångspunkt från antingen Göteborg eller Stockholm och avverkade totalt 1500 kilometer. De mestadels västliga vindarna tenderade att dra ut ballongen i Östersjön och dra den nära vattnet så att den ibland slog i de många steniga öarna i Stockholms skärgård. Den längsta resan med Svea gick österut från Göteborg, över hela Sverige och ut över Östersjön till Gotland. Trots att han såg en fyr och hörde bränningar slå mot Öland trodde André hela tiden att han färdades över land och att det vatten han passerade var sjöar. Under några av resorna med Svea testade André det system för att styra ballongen med släpliner som han hade uppfunnit, och som han ville använda i sin planerade Nordpolsexpedition. Så länge en luftballong gör samma hastighet som vinden går den inte att styra med segel. Släplinornas funktion var att minska ballongens hastighet och på så sätt ge den styrförmåga. André hävdade att Svea med hjälp av segel och släpliner i princip blivit ett styrbart luftskepp. Något som moderna ballongfarare inte anser möjligt. Svenska ballongfederationen menar att Andres övertygelse tog det kommit sig av önsketänkande, ombytliga vindar samt det faktum att han färdades genom moln stor del av sina färder och alltså hade liten möjlighet att bedöma var han var och i vilken riktning han rörde sig. Utöver detta fanns många problem med draglinorna, som lätt bröts tvinnades ihop eller fastnade på marken och säkerhetsanordningar för att åtgärda det senaste problemet gjordes att det vid själva expeditionen föll av vid starten. Ingen modern andreforskare har uttryckt någon tilltro till släpliner som medel att styra en luftballong. Reklam och penninginsamling till skillnad från Norge som gjort stora framryckningar i tävlingen mot Polen i och med sin stora polarupptäckare Fridtjof Nansen, hade Sverige vid sidan av Adolf Erik Nordenskiöld inte något att visa upp som rörde direkta polarfärder. Den svenska politiska och vetenskapliga eliten var angelägen om att få se Sverige gå i täten bland de skandinaviska länderna. André var en övertygande talare och hade i detta klimat inga svårigheter att få stöd för sina planer. Han höll en föreläsning den 13 februari 1895 för Kungliga Vetenskapsakademin och för Svenska Sällskapet för antropologi och geografi och fick stort gensvar bland publiken. I denna föreläsning förklarade han att en upptäcksresa till Nordpolen med luftballong krävde fyra egenskaper hos ballongen. Tillräcklig lyftkraft för att bära tre personer och all deras vetenskapliga och övriga utrustning, vilket han beräknade till 3 ton. Tillräcklig täthet för att hålla kvar gasen så den kunde hålla sig flygande i 30 dagar. Vätgasen måste tillverkas och ballongen fyllas vid uppstigningsplatsen i polartrakterna och den måste i någon mån vara styrbar. Till den behövliga utrustningen räknade han avancerade kameror för flygfotografi, proviant för fyra månader och ballast. Han gav en mycket optimistisk bild av hur lätt det skulle vara att uppfylla dessa fyra krav. André menade att ballonger som både var större och tätare än vad som krävdes redan tillverkas i Frankrike och att flera franska ballonger behållits vätefyllda i över ett år utan märkbar förlust av lyftkraft. Att få ballongen fylld på plats skulle gå lätt med hjälp av mobila väteframställningsenheter. Vad gäller styrningen hänvisade han till sina egna experiment med Svea och menade att man vanligen kunde erhålla en riktning som avvek så mycket som 27 grader mot vindriktningen. André försäkrade sin publik att den arktiska sommaren erbjöd ett utmärkt väder för ballongflygning. Midnattssolen erbjöd möjligheter att göra observationer dygnet runt. De farliga landstigningarna varje natt kunde undvikas eftersom ljuset gjorde att det gick att flyga dygnet runt och att restiden kunde halveras. Resenärerna slapp även nätternas kyla med deras påverkan på ballongens lyftkraft. Släplinerna var en särskilt väl anpassad ballongstyrningsteknik på ett underlag av is utan växtlighet och med låg friktion. Tack vare områdets minimala nederbördsmängder behövde det inte vara rädda att ballongen skulle tyngas ner av snö, men om det ändå skulle snöa vore det inget problem. André menade att om temperaturen var över noll skulle snön ändå smälta och vid temperaturer helt under noll skulle snön blåsa av, eftersom ballongen tack vare släplinorna skulle färdas långsammare än vinden. Publiken som var helt okunnig om den arktiska sommarens oväder och dimmor och den höga luftfuktigheten med medföljande stor risk för lät sig övertygas. Vetenskapsakademin godkände även Andres kostnadsberäkningar på totalt 130 800 kronor, där den största enskilda summan på 36 000 kronor stod för själva ballongen. Med Vetenskapsakademins godkännande i ryggen blev det stor tillströmning av stöd för projektet, inklusive kung Oscar II och Alfred Nobel. Även internationellt väckte projektet avsevärt intresse. Såväl europeiska som amerikanska dagstidningar skrev om projektet och för de nyfikna läsarna tedde sig projektet både modernt och vetenskapligt helt i Jules Förutsägelser om projektets utgång sträckte sig allt ifrån att de upptäcktsresande gick en säker död till mötes till att resan skulle bli säker och bekväm, planerad av parisiska experter och svenska vetenskapsmän. Den amerikanska tidningen Providence Journal skrev citat, “In these days, the construction and guidance of airships have been improved greatly and it's supposed både av de scientists experterna och av de svenska that som har of a att frågan om this case will i det här fallet kommer att character mycket tillfredsställande av by its av dess försiktiga by och the av elementen själva.” Ballongen har här upphöjts till ett luftskepp. I allmänhet var populärpressens tilltro till experterna och till vetenskapen stor. Med den internationella uppmärksamheten kom dock även den första välgrundade kritiken. Eftersom André var den första ballongfararen i Sverige hade ingen i hemlandet tillräcklig kunskap för att ifrågasätta hans uppgift om bärkraft eller släpliner. I Tyskland och Frankrike fanns dock långa ballongflygartraditioner och många mycket mer erfarna ballongfarare än André och flera av dem uttryckte skepsis för Andrés metoder och uppfinningar. Inga invändningar kunde dock dämpa Andres optimism. Med både svensk och internationell press i hälarna inledde han förhandlingar med den välkända luftballongstillverkaren André Lachamb i ballongflygningens huvudstad Paris. Ballongen skulle bestå av tre lager fernissat sidan och mäta 20,5 meter i diameter. Ursprungligen kallades ballongen “Le Pôle Nord”, Nordpolen på franska. Men den döptes om till Örnen strax före avfärd. Planerad avfärd 1896 André planerade att avresa 1896 och hade många villiga kandidater till de få platserna som expeditionsdeltagare. Han valde Nils Ekholm, som var erfaren i arktisk meteorologi och som varit hans chef under en geofysisk expedition till Spetsbergen år 1882 1883 och den lysande studenten Nils Strindberg, som var forskare i fysik och kemi. Resans huvudsakliga syfte var att kartlägga området genom flygfoto och Strindberg var såväl en hängiven amatörfotograf som en skicklig konstruktör av avancerade kameror. Expeditionen fick på detta sätt tillgång till vetenskaplig och teknisk kunskap från flera områden. Men dessa medlemmar var inte valda för fysiska egenskaper och tränades inte heller för överlevnad under extrema förhållanden. Alla tre var inomhusmänniskor och den enda av den som var ung var Strindberg. André förväntade sig en stillsam resa i ballongens korg, så styrka och förmåga att klara umbäranden var ingenting han prioriterade. Moderna bedömare är alla eniga om att Andres Nordpols Nordpolsexpedition var helt orealistisk. Han förlitade sig på att vindarna skulle blåsa mer eller mindre i den riktning han ville färdas, på möjligheten att korrigera riktningen med sina släpliner, att ballongen skulle vara tillräckligt tät för att kunna flyga i 30 dagar och att ingen is skulle fastna på ballongen och tynga ner den. André gjorde försök att stiga upp och påbörja själva expeditionen år 1896, men vinden blåste stadigt från norr tills expeditionsmedlemmarna var tvungna att ge upp, släppa ut vätgasen ur ballongen och åka hem. Idag vet man att nordliga vindar är vad man kan förvänta sig vid Danskön, där ballongen placerats i en hangar, men vid denna tid var kunskapen om vindriktningar och nederbörd på Arktis tämligen hypotetiska. Inte ens Ekholm, som forskade på arktisk klimat, hade några invändningar mot Andreas planer på vart vinden borde föra dem, eftersom data som kunnat berätta om verkligheten inte existerade. Ekholm var dock skeptisk mot ballongens förmåga att hålla kvar vätgasen, och han utförde egna mätningar för att kontrollera detta. De mätningarna av ballongens lyftförmåga utfördes utförde sommaren 1896 medan han främställde vätgas och fyllde på ballongen gjorde honom övertygad om att ballongen läckte för mycket för att kunna nå Nordpolen. Och ännu mindre skulle den kunna nå därifrån till Ryssland eller Kanada. Det värsta läckagen skedde från ballongens summar med deras uppskattningsvis 8 miljoner små, små hål och varken påklistrade sidenremsor eller behandling med specialdesignad fernissa åthjälpte saken. Ballongen förlorade lyftkraft motsvarande 68 kilo per dag. Med tanke på dess tunga last beräknade Ekholm att den skulle kunna klara maximalt 17 dagar i luften. När expeditionen bröt upp och åkte hem meddelade Ekholm André att han inte skulle åka med sommaren därpå när nästa försök att sjösätta expeditionen skulle ske, om inte André införskaffade en starkare och tätare ballong. Andres bristande mottaglighet för Ekholms kritik var på gränsen till bedräglig. På båten tillbaka från Svalbard fick Ekholm veta av Vätekraftsverkets chefsingenjör att orsaken till några konstiga mätpunkter i Ekolms mätningar var att André då och då beordrat hemliga påfyllningar av ballongen. Hans motiv för detta självdestruktiva agerande är inte kända. Åtskilliga moderna skildrare av expeditionen från Sundmans porträtt av André i den halvdokumentära Ingenjör Andres luftfärd och framåt har spekulerat i att André blev ett offer för sin egen framgångsrika propaganda och finansieringskampanj. Sponsorer och media följde varje fördröjning, rapporterade varje motgång och krävde resultat. Expeditionens medlemmar hade vinkats av av jublande folkmassor i både Göteborg och Stockholm och nu kom de hem med ingenting förutom en lång väntan på Danskön på sydliga vindar. Ungefär samtidigt återvände Nansen från sin expedition med skeppet fram och kontrasten mot André som inte ens kunde få upp sin omskrivna ballong i luften var stor. Sundman förde i sin roman fram teorin att André i detta läge inte klarade av att medge för pressen att han, förutom att han inte visste hur vindarna skulle blåsa, även hade gjort missbedömningar när han bedömt sin ballong och behövde en ny. Sedan det inte blivit något av den ursprungliga planerade uppstigningen var entusiasmen inför att delta i nästa försök året därpå lägre, men det fanns fortfarande villiga kandidater. André valde ut den 27-åriga ingenjören Knut Fränkel som ersättare för Ekholm. Fränkel var civilingenjör, uppvuxen i Jämtland, idrottsman och fjällvandrare som engagerades för att ta Ekholms plats som meteorologisk observatör. Han hade inte Ekholms teoretiska kunskaper och vetenskapliga kunnande på området, men kom ändå att sköta sin uppgift bra. Tack vare hans meteorologiska dagbok har man kunnat kartlägga expeditionens rörelser under deras sista månader Tämligen exakt. Expeditionen 1897 Uppstigning, Flygning och Landning När expeditionen återvände till Danskön sommaren 1897 fann den hangaren som byggts året innan i gott skick. Vindarna var mer gynnsamma än året innan och Andres ledarskap mer absolut sedan den kritiska Ekholm ersatts. Den 11 juli kom en stadig vind från sydväst och expeditionens medlemmar beslöt att lyfta. Hangarens översta del togs bort, de tre upptäcktsresande klev in i korgen och André dikterade ett telegram till kung Oscar samt ett annat till Aftonbladet. De många expeditionsdeltagare som stannade på marken huggade av det sista av de rep som höll ballongen på marken och ballongen steg sakta. När den rörde sig ut mot vattnet drog släplinornas friktion mot marken ner ballongen så lågt att korgen doppades i vattnet. Friktionen fick även släplinorna att snurra runt, vilket fick till konsekvens att de lossnade från sina skruvfästen. Det sistnämnda var en säkerhetsdetalj för att kunna göra sig av med släpliner som fastnat på marken som André motvilligt låtit sig övertalas till att lägga till. De flesta av den skruvades ur redan nu och ballongen tappade 530 kilo rep. Samtidigt slängde resenärerna ut 210 kilo sand för att få ut det havsvatten som kommit in i korgen, så 740 kilo last förlorades under de allra första minuterna. Innan önen avlägsnat sig från uppstigningsplatsen hade den förvandlats från en förhoppningsvis luftfarkost till en vanlig väteballong med några rep som släppade efter sig. Helt utlämnad till vindarna utan någon möjlighet att styra och med för lite ballast. Den lättade lasten medförde att ballongen steg till 700 meters höjd, vilket inte hade planerats för. På den höga höjden bidrog det lägre lufttrycket till att vätgasen förlorades snabbare än annars. Resenärerna hade två sätt att nå fram till omvärlden, bojar och brevduvor. Bojarna bestod av stålcylindrar inneslutna i kork och var menade att släppas från ballongen på vattnet eller på isen och föras till civilisationen av havsrummarna. Två sådana bojmeddelande har återfunnits, varav den ena släpptes från ballongen några timmar efter avfärd och den andra släpptes en timme senare och angav ballongens höjd till 600 meter. Tidningen Aftonbladet hade försett expeditionen med det brevduver som var med i ballongen. Dessa hade fötts upp i norra Norge i förhoppningen att de skulle kunna återvända dit över havet. Duvernas meddelande meddelandekapsel innehöll förtryckt text på norska som bad upphittaren att skicka meddelandet vidare till Aftonbladets adress i Stockholm. André släppte minst fyra sådana duvor, varav ingen nådde land, men en av dem sköts ombord ett norskt ångfartyg tämligen omgående efter att den landat. Dess meddelande var daterat till den 14 juli och anger expeditionens position och färdriktning med tillägget ”allt väl ombord”. Såväl Lundström som andra noterar att inget av meddelandena nämner olyckan vid avfärden eller den allt mer desperata situationen ombord så som den beskrevs i Andres dagbok. Det fanns ingen jämnvikt i seglandet, utan ballongen seglade dels alldeles för högt och förlorade därmed vätgas ännu snabbare än vad Nils Ekholm befarat, och var dels upprepade gånger nära att slå ner isen. Ballongen tyngdes ner av regn som gjorde den blöt och tung, och all sand och en del av lasten hade slängts över bord för att hålla den i luften. Örnen var uppe i luften utan kontakt med marken i 10 timmar och 29 minuter. Efter detta följde 41 timmars skumpig resa med många kontakter med marken innan ballongen landade för gott. Totalt färdades ballongen i två dygn och tre och en halv timme och under denna tid fick enligt André ingen av de resande särskilt mycket sömn. Den slutliga landningen förefaller ha varit relativt mjuk. Alla ombord var oskadda, inklusive duvorna i sina videkorgar och utrustningen var helt oskadd, inklusive alla känsliga optiska instrument och Strindbergs två kameror. Till fots på isen. Sedan expeditionen hamnat på marken blev Strindbergs högt specialiserade kartografiska kamera istället ett medel för att dokumentera expeditionens dagliga liv i islandskapet. Det är alltid överhängande farorna och slitet med att ta sig fram. Under de tre månader som sällskapet vistades på packisen tog Strindberg ungefär 200 foton med sin 7 kilo tunga kamera. Den kanske mest berömda är den där André och Frankel ses tillsammans med den fallna örnen. André och Frankel dokumenterade noggrant expeditionens upplevelser och geografiska position. André i sin dagbok och Frankel i sin metrologiska journal. Strindberg förde en mycket mer personlig dagbok i stenografisk form där han även skrev ner sina personliga reflektioner över expeditionen och åtskilliga meddelanden till sin fästmö Anna. Örnen var lastad med en stor mängd säkerhetsutrustning såsom givär, snöskor, slädar, skidor, ett tält och en liten båt i form av böjda käppar som kunde monteras ihop och täckas med sidentyg från ballongen. Större delen av detta förvarades inte i korgen utan i ett förvaringsutrymme högre upp. Ingen större tanke hade ägnats åt vad som togs med. Och André hade inte studerat hur befolkningen i liknande miljöer utformade sin utrustning till de extrema förhållandena. I detta skilde sig han inte bara från senare utan även många tidigare upptäcktsresande. Lundström pekar på hur oerhört mycket tyngre färden blev än nödvändigt eftersom de stela slädar som André utformat för expeditionen, utan tanke på hur inuiternas slädar såg ut, var så opraktiska för den svåra terrängen med dess kanaler som åtskilde isflaken, höga vallar och delvis överfrusna vattenpölar på isen. Expeditionen hade inga pälsar utan kläderna bestod av yllerockar och byxor plus regnställ. Trots regnställen förefaller det upptäcksresande alltid ha varit fuktiga eller blöta på grund av de halvfrusna vattenpölarna och den typiska dimmiga, fuktiga arktiska sommarluften. Att torka kläderna var ett ständigt bekymmer och den främsta metoden var att ha dem på sig. Faran var ständigt närvarande eftersom en förlust av en släde med proviant i någon av de många kanalerna som måste korsas skulle inneburit en säker död. Innan de tre männen påbörjade sin färd till fots tillbringade de en vecka i sitt tält vid den oanvändbara ballongen. De packade, försökte ta beslut om vad och hur mycket de skulle ta med sig och var de skulle ta vägen. Den avlägsna nordpolen nämndes inte ens som ett alternativ. Alternativen var två olika förrådsplatser med mat och ammunition som ordnats som säkerhetsåtgärder för expeditionen. En vid Cape Flora på ögruppen Frans Josefsland, öster och något norr om Spetsbergen, och en på Sjuöarna på Svalbard. Med ledning av dåtidens bristande kartor över området trodde de att avstånden till de två förråden var ungefär lika stort, varför de bestämde sig för att försöka nå det större förrådet på Cape Flora. Under denna vecka fotograferade Strindberg mer än under den kommande färden. Bland annat tog han tolv bilder som tillsammans bildar ett panorama hela varvet runt från nedslagsplatsen. Det fanns stora matförråd ombord på Örnen, dock av en sort som mer lämpade sig för ballongfärd än fotvandring. André hade resonerat att det gick lika bra att ersätta en del av sandballasten med mat och om nödvändigt slänga proviant överbord för att göra ballongen lättare. Om detta inte behövts och expeditionsmedlemmarna trots allt skulle bli tvungna att övervintra i Arktis skulle maten behövas. Därför var ballongen lastad med mindre ballast och stora mängder av tung mat. Totalt 767 kilo varav 200 liter vatten samt några lådor champagne, portvin, öl och liknande som donerats av sponsorer och av tillverkarna av varorna. Det fanns även citronsaft. Om än mindre än vad Polarfarorna normalt ansåg nödvändigt och som skydd mot skörbjugg. En stor del av maten var konserverad, såsom pemmikan och andra typer av kött, ost och kondenserad mjölk. Sveriges första fabrik för helkonserver, grundad av Axel Molinder, bidrog med ålig och nässelkål. En del av maten hade slängts överbord som ballast. Av det som var kvar tog de tre männen med sig större delen när de lämnade nedslagsplatsen. Kvar lämnar man det ett tält, gevär, ammunition och köksutrustning. Varje släde fick mer än 200 kilos last. Detta var inte realistiskt och slädarna gick sönder under tyngden och det tröttade ut männen som drog dem. Efter en vecka lämnade de en stor hög med mat och annan mindre utrustning som bedömts som inte helt nödvändig bakom sig, så att varje slädlast minskas till 130 kilo. Det blir nu än mer nödvändigt än tidigare att jaga för att få mat. Under hela marschen sköt och åt de främst isbjörnar men även sälar och valrossar. Vandringen mot Frans Josefs land påbörjades den 22 juli. Expeditionens medlemmar fann snart att kampen mot de ibland två våningarna höga isvallarna knappast förde dem närmare målet. Isen drev i motsatt riktning så att de färdades bakåt. Efter en lång diskussion bestämde de sig den 4 augusti för att istället sikta på Sjuöarna i sydväst. Med hjälp av strömmen hoppas det nå förrådet efter sex eller sju veckors fotvandring. Trängen i denna riktning var extremt svår och ibland fick vandrarna krypa på alla fyra. Ibland erbjöds dock en lättnad i form av öppet vatten där den lilla båten eh, uppenbarligen var ett funktionellt och säkert fortskaffningsmedel och släta platta isflak. Paradiset skrev Andrea. Stora släta isflak med sötvattendammar fulla av saft och vatten samt här och där en ung isbjörn med mört kött. Nu kom det en avsevärd bit framåt men snart vände vinden igen och det fördes återigen bakåt, bort från Sjuöarna. Under veckorna som följde växlade vinden med mellan sydväst och nordväst vilket de förgäves försökte kompensera genom att styra sin egen kurs allt rakare västerut. Det blev emellertid uppenbart att Sjuöarna var utom räckhåll. Den 12 september bestämde sig resenärerna för att de måste övervintra på isen. Det slog läger på ett stort isflak och lät isen föra dem vart den ville, utan att försöka påverka kursen. Medan det snabbt drev söderut mot Vitön byggde det ett vinterhus på isflaket mot den tilltagande kylan med väggar av snö som hade härdats med vatten enligt Strindbergs ritningar. När André såg hur snabbt det drev skrev han ner ett hopp om att det skulle komma tillräckligt långt söderut för att kunna livnära sig enbart från havet. Den 2 oktober började dock isflaket som pressades mot Vitön att gå sönder direkt under ishyddan. Och expeditionsmedlemmarna tvingades att föra över sina förråd till själva ön, vilket tog några dagar. Denna dag skrev André i den sista delen av den logiskt sammanhängande delen av hans dagbok. citat Ingen har förlorat modet. Med sådana kamrater bör man kunna reda sig under snart sagt vilka omständigheter som helst.” På grundval av de osammanhängande och svårt skadade sista sidorna i Andres dagbok tror man att alla tre män dog bara inom några dagar efter de förflyttat sig till Lön. Varför dog det? Exakt vad som tog männens liv borde bäst kunnat förklaras genom studier av deras kvarlevor, men när de döda kropparna fördes tillbaka till Sverige efter 33 år blev de kremerade utan någon föregående undersökning. Frågan om dödsorsaken har tilldragit sig intresse och skapat skilda åsikter bland fackmän och såväl medicinare som amatörhistoriker har läst dagböckerna med detektivögon för att hitta ledtrådar från beskrivningen av männens kost, vilka symptom de beskrivit för varandra och hur den plats där det dog beskrivs. Det fakta som kunnat utvinnas är följande. För det mesta åt de knappa portioner av de konserver och torrvaror som de haft med sig i ballongen och till detta stora mängder halvrått kött ifrån isbjörn och ibland säl. De hade ofta ont i fötterna och diarré samt var alltid trötta, blöta och frös. I sitt sista läge på Vitön lämnade de en stor del av sin värdefulla utrustning utanför tältet, till och med nära vattenlinjen, vilket tyder på att de måste varit mattade uppgivna eller sjuka för att flytta utrustningen längre än så. Strindberg dog först och de bägge andra begravde honom genom att lägga kroppen i en bergskreva. Den mest välkända hypotesen framfördes av läkaren Ernst Trude i hans bok De döda på Vitön från 1952. Han menade att männen troligen dog av trikinos som de fått från för dåligt tillagat isbjörnskött infekterat av trikiner. I ett isbjörnskadaver vid platsen fanns larver av arten trichinella spiralis och både Lundström och Sundman tror på denna förklaring. Trichinos anses dock av toxikologen Mark Persson vara en citat ”mycket osannolik dödsorsak”. Slutcitat. Kritiker påpekar att den diarré som är det symptom som Trydes hypotes främst stödjer sig mot, inte kräver andra förklaringar än i största allmänhet dålig mat och dåligt fysiskt allmäntillstånd, medan flera mer specifika trikinos saknas. Vidare är det osannolikt att tre personer dör med bara någon eller några dagars mellanrum av en infektion som vanligen inte är dödlig, ens obehandlad, och vars utveckling är så varierande beroende på vem som drabbas. Dessutom har Frischoff nansen och dennes kompanjon Hjalmar Johansen livnat sig på huvudsakligen isbjörnskött i precis samma område i 15 månader utan sådana problem. Ett annat förslag är förgiftning av vitamin A från isbjörnslever, men Andres dagböcker visar att expeditionen var medveten om faran och undvek att äta levern. Teorin om kolmonoxidförgiftning har inte många anhängare eftersom sällskapets primuskök hittades avstängt med fotogen kvar i brännaren. Andra teorier är blyförgiftning från konservburkarna, skörbjugg, självmord med hjälp av det opium de hade med sig, överfall av isbjörn, att det frös ihjäl och vätskebrist i kombination med allmän utmattning och apati. Källström tror mest på den sistnämnda teorin och påpekar att Tryde inte tänkt på hur deras kost såg ut i, i sin bedömning samt vilket slag det måste varit när deras vinterhem på isflaket måste överges för en överisad ö och menar att det inte var förvånande att det dog utan snarare att det klarade sig så länge. Persson skriver att botulism en svår matförgiftning som orsakas av bakterietillväxt i mat är den mest sannolika dödsorsaken. Denna teori kan förklaras att alla tre dog kort efter varandra, att André och Fränkel inte orkade begrava Strindberg ordentligt och att André inte förmådde skriva om dödsfallet i sin dagbok. Det sistnämnda på grund av muskelförsvagning eller synrubbningar. Botulism orsakar även ljuskänslighet vilket skulle förklara det faktum att man fann solglasögon vid Frankels huvud trots att solljuset är svagt i polarområdena i oktober. Bea Usma som är över tio år forskat i Andreexpeditionen expeditionen lägger fram nya rön i sin bok Expeditionen min kärlekshistoria Bland annat har Usma undersökt delar av Strindbergs kläder som bärgats från Vitön. Både långkalsonger och kavaj bär spår av revor som med stor sannolikhet orsakats av ett isbjörnsangrepp. Usma har också visat att den lägekarta som ritades vid återfinnandet och som legat till grund för spekulationer om att André och Frankel dött tillsammans inne i tältet inte varit korrekt. Enligt Usma är det enbart Frankel som avlidit in i tältet. Andrea dött sittandes på en klippavsats precis ovanför tältet. Andra bevis som Usma hittat, såsom placering av vapen och morfinbehållare, tyder på att Frankel dött inne i tältet. Usma tar i sin bedömning av dödsorsaken för Frankel och André, på sidorna 367, ej ställning till om morfintabletter kan ha använts som summedel som ger en djup sum så att man lätt kan frysa ihjäl, eller eventuellt som suicidmedel. Hon gör ej heller någon bedömning av i vilken ordning de båda männen dog. Sakunderlag för en sådan bedömning saknas. Spekulationer och återfinnande under de kommande 33 åren tillhörde den försvunna expeditionen Sveriges kulturella mytvärld och till viss del även omvärldens. I några år sökte man aktivt efter den, men efter sedan detta avklingat förblev expeditionen föremål för myter och rykten med regelbundna internationella tidningsrapporter om möjliga spår om det försvunna. Ett utförligt arkiv av nyhetsklipp från USA från 1896 till 1899 betitlat The Mystery of Andre visar ett större medieintresse för den försvunna expeditionen än innan den gav sig av. Mängden föreslagna öden är stor och uppslagen kommer från fynd eller rapporter om sådana, återstoden av vad som kan ha varit en ballongkorg, stora mängder ballongsilke, historier om människor som trillat ner från himlen eller medier som såg den strandande ballongen långt från den plats där den faktiskt fanns. Lundström skriver att en del av rapporterna liknar moderna klintbergare och att de avspeglar den bristande respekten för Arktis egna befolkning. De skildras ofta som vildar som antingen dödade tre männen eller är likgiltiga inför deras svåra belägenhet. År 1930 blev det ett slut på dessa spekulationer då besättningen på det norska skeppet Bratvag råkade upptäcka expeditionens sista läger. Bratwag var ett sälfångstfartyg från Ålesund som den 5 augusti 1930 var på jaktexpedition i närheten av Vitön. Fartyget hade även en vetenskaplig expedition ledd av Dr Gunnar Horn ombord som skulle studera Svalbards skärgårds, glaciärer och sjöar. Tidens sälfångst och valfångstfartyg kunde i allmänhet inte nå Vitön eftersom den normalt omgavs av ett brett polarisbälte och dessutom ofta gömdes av täta dimmor. Sommaren 1930 hade dock varit ovanligt varm och det omgivande havet var därför så gott som isfritt. Vitön var känt som ett bra ställe för jakt på valross och eftersom dimman över ön var ovanligt tunn tog en del av Bratwags besättning tillfället i akt att gå i land på vad de kallat den onåbara ön. Två av säljägarna, Olof Salén och Karl Tusvik, som sökte efter vatten hittade expeditionens båt nära en liten bäck. Den låg infrusen under en snöhög och var full av utrustning. Däribland en båtsake med orden "Andres polarexpedition 1896” inskrivna. När jaktfartygets kapten Peder Eliasen fick se denna båtsake beordrade han sin besättning att söka igenom platsen tillsammans med vetenskapsmännen ombord. De hittade bland annat en dagbok och två skelett som gick att identifiera som Strindbergs och Andres genom det monogram som fanns på deras kläder. Jaktfartyget lämnade ön för att fortsätta sin planerade isforskning och jakt med avsikten att komma tillbaka senare för att se om besättningen kunde göra fler fynd i det fall isen skulle smälta bort ytterligare. De skickade även meddelande till press och norska myndigheter om vad det funnit. När skeppet återkom till ön den 26 augusti var dock sjön för grov för att det skulle kunna nå ön. Ytterligare fynd gjordes av säljägarslupen M.K. Isbjörn ifrån Tromsö i Norge, som hyrts av journalister för att få fatt i Bratvag och deras besättning. Några av de journalister som inte lyckats bli först om en intervju med Bratvags besättning bestämde sig, tillsammans med besättningen på Isbjörn, att själva försöka nå Vitan. De gick i land på ön den 5 september i vackert väder och fann att isen hade smält bort tillräckligt för att göra fler fynd. De fotograferade området och sökte sedan systematiskt igenom området med fler fynd, särskilt efter den tredje kroppen. Bland deras fynd fanns Fränkels så gott som intakta kropp, en plåtburk som innehöll Strindbergs filmer samt dennes loggbok och kartor. Bägge båtarnas besättningar överlämnade sina fynd till en vetenskaplig kommission underställd den svenska och den norska regeringen den andra respektive 16 september. De tre kropparna fördes till Stockholm, dit de kom fram den 5 oktober. Expeditionen i eftervärldens ögon vid den tid då expeditionen begav sig var Andres vågade projekt något som närde nationell stolthet och drömmar om att Sverige skulle inte ha en ledande plats vad gäller det vetenskapliga utforskandet av Arktis. André benämns i allmänhet Ingenjör André och speglade tidens höga tanke om ingenjören som en representant för social förbättring genom vetenskapliga framsteg. De tre upptäcktsresande hyllades när de reste och sörjdes av nationen när de försvann. När de hittades hyllades det för det hjältemod som deras två månader långa kamp för att nå bebodda trakter visade och det såg som osjälviska offer på vetenskapen och framgångens altare. Den svenska historikern Sverker Sörlin skriver om kropparnas hemkomst att det måste varit en av de mest högtidliga och storslagna uttryck för nationell sorg som någonsin förekommit i Sverige och nämner sorgen som följde, följde på Estlandsfärjan MS Estonias förlisning 1994 som en motsvarighet. I mer modern tid har Andres heroiska motiv ifrågasatts. Först ut var Per Olof Sundmans bästsäljande halvdokumentära roman från 1967 Ingenjör Andres luftfärd, i vilken André skildras som ett offer för kraven från media och från det svenska vetenskapliga och politiska etablissemanget och som en man driven av sin rädsla snarare än sitt mod. Sundmans skildring av dramats personer, den svenska nationalismens blinda fläckar och pressens roll sprides vidare genom Jan Troells Oscarsnominerade film med samma namn Ingenjör Andres Luftvärd baserad på Sundmans roman. Nils Strindbergs roll i expeditionen har i efterhand omvärderats, vad gäller den tapperhet med vilken den fysiskt otränade och dåligt förberedda studenten fortsatte att fotografera under vad som måste ha varit ett mer eller mindre permanent tillstånd av nära kollaps, av utmattning och skuld. Även den konstnärliga kvaliteten i hans bilder har uppmärksammats. Av 240 negativ som återfanns på Vitön i vattenfyllda behållare kunde 93 räddas av John Hertzberg på Strindbergs egen arbetsplats, Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm. I sin artikel “Recovering the Visual History of the Andre Expedition, a case study in photographic research” från 2004 beklagade Tyron Martinson det traditionella fokus som tidigare forskare lagt på de skriftliga källorna, dagböckerna, och pekade på fotografierna som viktiga primärkällor med historisk betydelse. Sorgligt nog skadades negativen under sin förvaring på KTH. Delar av Andres expeditionsutrustning finns på Gränna Museum i Gränna. Dagens avsnitt lästes in av mig, Oskar Sundfält. Följ oss gärna på Twitter at eller på Facebook.com lexikonpodd på återhörande nästa vecka.